Varmt välkomna till ännu ett intervjusamtal med en forskare här på Uppsala universitet som har haft ett öppet föredrag för Centrum för forskning om funktionshinder. Jag är föreståndare för centrumet och jag heter Therese Fridström Montoya. Och idag så har jag med mig Sara Lundberg som precis nyss har haft ett intresseväckande föredrag hos oss. Kan du inte börja med, Sara, och berätta lite grann, vem är du? Vad har du för bakgrund? Jag är jurist i grunden och jag är nu då doktorand i förvaltningsrätt. Verksam här vid juridiska fakulteten vid Uppsala universitet. Och jag har en bakgrund, jag har jobbat både i allmän domstol och på Skolinspektionen kom jag närmast ifrån den myndigheten innan jag blev doktorand. Okej. Och det verkar ju lämpligt eftersom ditt doktorandprojekt ju handlar om skolfrågor och barns rätt till utbildning, vad jag förstår. Men det här föredraget handlade egentligen inte så mycket om den stora forskningsfrågan för dig, vad jag förstår, utan om ett rättsfall. Ja, precis. Vad var det för rättsfall? Jo, men det var ett rättsfall som kom från Högsta domstolen tidigare i år, 2024, juni 2024. Och Högsta domstolen satte namnet grundskoleelevens stödbehov på det här rättsfallet. Okay. Och det handlade om en pojke som väckte talan om diskrimineringsersättning. För att han menade då att skolan inte hade gett honom det stöd som han behövde för att kunna klara av skolan som elever utan funktionsnedsättning. Och att han därmed då hade blivit diskriminerad utifrån sin funktionsnedsättning. Och Högsta domstolen bedömde då att skolan hade brustit i i förhållande till skollagens krav i att tillgodose elevens rätt till stödinsatser. Och därmed så hade den här eleven då missgynnats utifrån sin funktionsnedsättning och inte hamnat i en jämförbar situation som en elev utan funktionsnedsättning. Och Högsta domstolen tillerkände då den här eleven 20 000 i diskrimineringsersättning. Okay. Men jag, som vi diskuterade på det här föredraget, så tänker jag att rättsfallet öppnar upp för lite större diskussioner. För att det finns mycket som tyder på att det här inte är ett enskilt problem. Det handlar inte om en elev som har blivit som inte har fått sitt stödbehov tillgodosett. Utan det handlar om väldigt, väldigt många elever i den svenska skolan som inte får sitt stödbehov tillgodosett. Och det finns mycket som talar för att det finns en överrepresentation bland de här eleverna. En överrepresentation av elever med NPF-diagnoser bland de här eleverna som inte får sitt stödbehov tillgodosett. Och då menar väl jag att det är befogat att prata om ett mer systemfel än ett individuellt fall av diskriminering. Ja. Så den här pojken, för det var en pojke har jag för mig, han är inte unik menar du, utan det finns många sådana här fall. Och problemet är ju, ska alla då ha rätt till diskrimineringsersättning eller ligger problemet någon annanstans? Ja, och att det kanske inte är ett individuellt problem där vi behöver individuell upprättelse, vilket diskrimineringsersättningen syftar ju till att ge individen en upprättelse för någonting som hen har utsatts för. Men jag menar ju att det här är ett fel som drabbar oss alla och att vi som kollektiv faktiskt skulle behöva upprättelse för att det handlar om sådana brister som drabbar väldigt många elever. Ja, just det. Men vad knepigt ändå, för att man kan ju också tänka att den här pojken
det han verkligen behöver är ju kanske inte 20 000 kronor i diskrimineringsersättning utan att få sin rätt till utbildning tillgodosedd. Vad tänker du om det? Ja, det är sant. Det går ju aldrig. Den här eleven var ju utan utbildning i upp till ett halvår. På grund av de här bristerna då i skolan. Att han inte kunde vara där, upplevde han ju då. Och de 6 månaderna kan han ju aldrig få tillbaka. De kan ju inte några pengar ersätta den tiden. Men det blir ju en upprättelse och tanken är väl att det ska avskräcka eller verka preventivt eller verka för att skolorna ska göra mer i fortsättningen för att undvika att diskriminera elever. Så att det här blir en signal på vilka krav som kan ställas för att undgå att diskriminera en elev. Just det. Och vad är det då? Vad är det man behöver göra som skola för att undvika att få utdömt diskrimineringsersättning i fler fall? Ja, och där tycker jag kanske att det är lite knepigt för att jag tycker inte att skollagens bestämmelser och inte heller det finns ju inte någon vägledande praxis kring de här bestämmelserna utan det som finns är Skolinspektionens beslut. Och jag tycker kanske inte att de är jättetydliga alla gånger heller i exakt vad det krävs. Varken bestämmelserna är särskilt tydliga eller den praxis från Skolinspektionen som finns är tydlig. Och därför så tänker jag att det är ganska svårt för skolorna att veta exakt var gränserna går och exakt vad som krävs. Men vad man kan dra för någon slutsats menar jag av Högsta domstolens avgörande det är ju att skolorna måste hålla upp ett tempo i stödarbetet. För Högsta domstolen trycker på det faktum att det dröjde väldigt lång tid eller dröjde upp till ett halvår mellan det att skolan fick kännedom om behovet av att göra en stödutredning och att faktiskt sen upprätta ett åtgärdsprogram. Så jag uppfattar som domstolen tyckte att skolan var lite för saktfärdig med att sätta in insatser och att det hade behövts mer kontinuerligt att göra saker för eleven. Det leder mig in på nästa fråga. Ditt avhandlingsprojekt. För det handlar väl om de här lite större frågorna kring barn och skolplikt och rätten till utbildning. Vill du berätta lite grann om det? Ja. Då är det ett projekt som egentligen består av 2 delar. Dels så är det en rättsdogmatisk del, alltså en del där jag utreder och analyserar vad som är gällande rätt, alltså vad som gäller enligt rätten när det kommer till barns rätt till utbildning, vad har de rätt till, men också vad är de skyldiga att göra, vad är skolplikten, vad innebär den för någonting i förhållande till både barnet men också alla vuxna runt omkring. Och här är det ju intressant då att kontrastera skollagen och den inhemska rättens bestämmelser med barnkonventionens artikel 28 om rätten till utbildning som också är svensk lag sedan 2020. Just det. Men sen så har projektet också en mer empirisk del där jag granskar en stor mängd beslut från Skolinspektionen rörande elever med hög skolfrånvaro då som har anmält till Skolinspektionen att skolan brister i att tillgodose deras rätt till utbildning. Ja. Och skulle alla de ärendena, jag antar att det är ganska många ärenden, skulle 120, skulle de givet det här nya rättsfallet då som kom i år, skulle många av de barnen tror du ha haft rätt till diskrimineringsersättning om den frågan skulle ha drivits? Ja, det finns ju mycket som tyder på den här överrepresentationen då. Alltså ett krav för att kvalificeras till diskrimineringsersättning det är ju att man omfattas av någon av diskrimineringsgrunderna. Så, och det är ju
NPF-diagnos, i alla fall autism då, är ju en funktionsnedsättning och det räknas som en diskrimineringsgrund då. Och det finns ju mycket som tyder på, som sa, att det här med autism och NPF-diagnoser är överrepresenterat bland den här gruppen då som inte, som anmäler skolorna och som alltså upplever att de inte får det stöd som de behöver. Så att absolut, det finns ju verkligen någonting att man skulle kunna spekulera i det i alla fall. Säker kan man inte vara, men det finns ju i alla fall sånt som tyder på det. Alltså varför behövs forskning av det här slaget, skulle du säga, som du håller på med? Jag tycker att det behövs för att det är barns rättigheter är väldigt aktuellt, och det är många som anser sig värna barns rättigheter och vill verka för barns rättigheter. Men det är en sak vad barns rättigheter innebär på pappret och en annan sak vad det sen blir när de ska förverkligas. Och jag menar, mitt syfte eller min tanke med projektet är mycket att synliggöra skillnaderna mellan vad som står i, vi brukar prata om law in books och law in action. Alltså synliggöra skillnaderna mellan de här två olika sakerna. Och jag hoppas att jag med min avhandling kommer kunna påvisa då vad som händer när rätten blir till. Alltså vad är diskrepanserna mellan law in book och law in action? Eller om man vill använda kanske ett svenskare uttryck, det är skillnad att ha rätt och att få rätt. Ja, också. Precis. Och just när det gäller barn, tänker jag, så är ju de inte kapabla på samma sätt som vuxna att driva frågor om att få sin rätt, så att säga, tillgodosedd. Nej. Så att, på det sättet så är det ju jätteviktigt att till exempel forskare vill ta i barnfrågor och synliggöra eventuella brister. Ja, och här finns ju beröringspunkter med, om man kan tala om en funktionshinderrätt eller den grenen av juridik som sysslar med frågor om funktionsnedsättningar. Att det är inte alla som har funktionsnedsättningar, men en del har liksom barn också svårt att göra sin talan hörd och bevaka sina rättigheter. Och där finns det ju beröringspunkter mellan barnrätten och det som ni sysslar med här på centret. Ja, men absolut. Och en sista avslutande fråga då. Om du fick välja liksom en sak som var extra viktigt att lyfta fram för framtiden för barn i de här situationerna, vad skulle det vara? Ja, men det är väl att försöka fortsätta att diskutera vad egentligen barns rättigheter innebär. Och försöka fundera på vad det är som vi har förbundit oss, vi vuxna, att göra för barn. Och sen vad som verkligen händer i praktiken. Och om vi lever upp till de här höga standarderna som vi ändå har satt. Till exempel genom att göra barnkonventionen till svensk lag. Vad händer då med de målsättningarna som låg bakom den reformen? Har de infriats? Sådana frågor tycker jag är viktiga att diskutera i framtiden. Ja. Och jag tror att det är många som håller med om det. Och säkert också sitter och undrar nu, när kommer då din avhandling? Ja, då hoppas jag på våren 2026. Ja. Och det är kanske lite konstigt för de som inte är forskare själva att alla doktorander säger att de hoppas på att avhandlingar ska vara färdiga en viss tid. Men det är lite så det funkar. Forskning är inte alltid helt linjär, utan det kan hända saker på vägen som gör att det fördröjs. Trots att man tycker att man har en väldigt tydlig plan ifrån början. Tack för idag, Sara, för att du kom hit, och tack ni som har tittat på filmen. Vi hoppas att ni vill fortsätta att se fler sådana här spännande intervjuer med forskare på funktionshinderområdet. Tack så mycket. Hej då!